Nu är jag tillbaka igen och tänkte göra del 2 av The Parent Tag som jag gjorde häromdagen. Den har ju 20 frågor och jag svarade på 13 frågor i förra videon. Jag kommer länka den här nedanför. Så nu tänkte jag svara på de resterande 7 frågorna. Så vi kör igång. Fråga 14. Favorit mamma, smink och hudprodukt? Tycker mamma benämningen är ganska onödig. Det fanns ingenting jag använde mer eller mindre av när jag blev mamma. Det jag kan tänka mig är att jag undvek parfym och starka dofter, för det kom över på Nathan och då luktade han massa parfym och det kändes inte så trevligt. Och så undvek jag att ha någonting på läpparna i och med att jag pussade på dem hela tiden. Och de två sakerna gör jag ganska mycket än idag. Sen så måste jag erkänna att jag kanske inte har lika mycket tid att lägga ner på smink på morgonen och kör oftast min standard naturliga sminkning som är ungefär det ni ser just nu. Men om jag inte ska ut med honom eller lämna på förskolan, då kanske jag take it the extra mile och kör lite mer avancerad sminkning. Så det är med det, men inga specifika produkter som jag kan komma på. Så nästa fråga. Jag läser den på engelska. Since becoming parents, do you notice you act more like your own mother? Alltså sen jag blev mamma, om jag tycker att jag beter mig som min mamma. Och jag skulle ljuga om jag sa nej. Det är väl ganska oundvikligt tycker jag. Det är ju mycket jag tar efter från min mamma som jag tyckte var bra. Om jag minns tillbaka på min barndom och så vidare. Så ja, det inträffar ganska många tillfällen där jag faktiskt stannar upp och bara, wow, jag lät precis som min mamma. Eller, oj, nu förstår jag verkligen vad mamma menade när hon sa att jag skulle förstå det när jag själv blev mamma. Så ja, det tycker jag att jag påminner min mamma till och från. Och det är mycket jag tar ut efter henne. Mycket traditioner och saker som jag gör som jag tyckte var bra för min egna barndom. Och det är väl naturligt. För det är absolut inget fel att jag tycker att jag påminner min mamma. Nästa fråga. Piercing a baby's ear, do or don't? Bra fråga. Jag själv fick ju öronen piercade när jag var rätt så liten. Jag har faktiskt örhängena kvar fortfarande. Personligen så nej. Om jag hade fått en dotter så skulle jag inte pierca hennes öron. Utan jag tycker att det får barnet själv bestämma om de vill när de blir lite äldre. För jag tror att det kommer förr eller senare, både på flickor och pojkar, att de vill ha piercade öron eller pierca något annat. Gud vet vad som kommer. Så jag tycker att det får bli ett val som de får ta sen. Vem vet, de kanske inte vill ha öronen piercade. Och så har man gjort det liksom. Så nej, jag kommer inte och skulle inte piercea mitt barn innan det själv får bestämma. Inte för att jag är arg med mina föräldrar för att de piercade mina öron idag. Absolut inte. Nästa fråga. Bath or shower? Nathan börjar alltid med ett bad. Och avslutar sen med en dusch. Han liksom drar ut proppen i badkar. Sen sätter vi på duschen och så står han under duschen och leker. För mig själv så bad. Always bad. Har jag bråttom, inte ork, inte tid så får det bli. Nästa fråga då. Is mom back to her pre-baby weight? Vilken fråga. Come on. Alla vet ju om tjatet. Både från media och andra mammor och kvinnor och whatever, att man ska tillbaka till sin pre-baby weight så fort som möjligt. Vi ser stjärnorna gör det. De har en annan anledning till att de gör det, för att de är filmstjärnor och eller modeller eller andra människor som är ute i rampljuset och tycker att deras utseende är viktigt, och därför så tar de hjälp av PT och allt möjligt. Men vi vanliga dödliga människor, som jag till exempel, nej, jag är inte tillbaka på min pre-baby weight. Jag har cirka 10 kilo på min pre-baby weight. Jag har tränat och jag har bytt min kost och jag har gjort det ena och det andra. Och jag har helt enkelt insett att min kropp tappar inte vikten lika fort efter graviditeten och barnafödandet som den gjorde innan. Så när jag slet ganska mycket, hade den där pressen på mig att jag behöver ta ner allting, jag behöver bli fit och tight igen för att jag har fått barn så fort som möjligt och så vidare. Och jag mådde helt enkelt inte bra av det när jag inte nådde mitt mål. För att det har faktiskt blivit betydligt mycket svårare sen jag blev mamma.
någonting har hänt med kroppen och vikten liksom rasar inte som den gjorde förut. Fastän jag kör på exakt samma metoder som jag gjort tidigare. Så efter 2 år som mamma har jag faktiskt accepterat det. Någon dag kanske jag kommer ner till min pre-baby weight. Kanske kommer halvvägs åtminstone. Jag har inga höga krav på mig. Men jag sitter inte och tänker på dagligen. Jag kämpar inte med det. Jag känner att det får vara. Så länge jag är nöjd med min kropp. Så länge min man är nöjd med min kropp. Så länge jag mår bra. Så får det vara. Det finns betydligt mycket viktigare saker att lägga ner tid på. Så jag har bara valt att eliminera den pressen och den stressen från mitt liv. För jag behöver helt enkelt inte den. Och med det sagt, tummen upp för er mammor som faktiskt tränar direkt efter förlossningen eller när ni fått OK från er barnmorska som har kommit ner till er pre-baby weight inom 9 månader eller vad man nu än säger. Fantastiskt att det funkar för er. Stor applåd och var stolta. Det funkar inte för alla dock, och det är också okej. Så är du nybliven mamma, på väg att bli mamma, har varit mamma i 2 år som jag, har varit mamma i 15 år. Don't feel the pressure. Så länge du är nöjd, så länge du mår bra. Let it be. Let it be. Det finns mycket, mycket viktigare saker att lägga ner sin energi och tid på, tycker jag. Nästa fråga. College dreams. Do you expect your kids to go to college? Och jag antar att college är som gymnasium här i Sverige. Or would you let them decide for themselves? Om vi säger, jag tror att college är gymnasium. Så jag... Och vi utgår ifrån att college är gymnasium. Så jag skulle nog göra allt jag kan för att få dem att förstå vikten med att faktiskt ta sitt gymnasiebetyg. Vi vet i dagens samhälle hur viktigt det är med ett gymnasiebetyg om man vill söka jobb, oavsett vilket jobb. Kraven har blivit högre. Det är svårare för ungdomen i allmänhet att komma ut på arbetsmarknaden. Och har du inte gymnasieutbildning, då blir det tyvärr svårare. Nathan, jag hör i bakgrunden. Så jag skulle nog göra allt i min makt för att de faktiskt tar sig igenom gymnasiet. Sen vilken linje de går är helt upp till dem. Men jag skulle inte, jag skulle nog inte riktigt acceptera om de sa att de inte ville göra det. Universitetet, högskolan är en helt annan sak. Även om där är det givetvis också viktigt och jag kommer ju pusha på så mycket jag bara kan för att de studerar, ta sin kandidat eller magisterexamen, vad det nu än är. För att jag vet värdet av det. Men igen, de får studera vad de vill. Men att de inser att det är viktigt att ha de betygen, de examen från skolan för ens framtid. Och jag tänker av egen erfarenhet när jag skulle börja 7:an och alla från min... Ja, där jag gick 6:an då. Skulle börja en annan skola. Och den skolan hade dessvärre en ganska dålig rykte i många aspekter. Och mamma sa till mig att jag inte skulle få börja den skolan. Trots att alla mina vänner skulle göra det. Så jag blev ganska förkrossad och jag grät. Och jag hatade min mamma i den stunden för att hon inte lät mig gå i den skolan. Utan hon sa att jag skulle gå på en annan skola. Men senare så tänker jag otroligt tacksam att mamma faktiskt stod på sig för mitt eget bästa. För att i den åldern var jag långt ifrån kapabel att ta de besluten och förstå vad det innebär i långa loppet i framtiden. Och jag tror inte heller att man i gymnasieåldern heller är kapabel att ta sådana beslut som kan påverka i långa loppet. Vilket visade sig vara väldigt bra min mamma, för att de mina vänner som gick i den där skolan jag inte fick gå i. De hade det jättetufft gymnasiet sen för att den skolan satte inte rättvisa betyg. Vilket min gjorde. Den skolan, den hade ingen bra balans mellan betygssättningen och kunskapsnivån. Vilket de sen fick slita otroligt mycket över gymnasiet. Det behövde inte jag göra. Så det tackar jag min mamma för. Och även om jag i stunden var så otroligt arg på henne. För att jag inte kunde gå med mina vänner. Men i dagsläget och redan strax därefter. Och när jag började gymnasiet så var jag otroligt tacksam och förstod varför min mamma faktiskt stod på sig. Så för en kort fråga och bli så lång. Jag skulle nog stå på mig ganska hårt och göra allt jag kan med makt för att de tar sin gymnasieutbildning eller någon form av examen. Men vad de gör, det får de helt klart själva välja. Vilken inriktning de tar. Sista frågan. Finish this sentence. You know you are a mom when you
constantly talk about your child. Typ. Men så är det. Det är då man vet att man är mamma. När man jämt och ständigt, oavsett samtalsämne, alltid kommer på någonting som har med Nathan att göra. Och kommer upp, åh, Nathan gjorde så, åh, Nathan sa det här. Och om det händer med Nathan, så då vet man att man är mamma liksom. Han är alltid den första tanken man har på liksom näthinnan, skulle jag säga. Men det har ingenting med tanken att göra. Men ni förstår att jag vill komma någonstans. Det var det. Nu har jag svarat på alla 20 frågor på The Parent Tag. Och jag tyckte det var jättekul. Det kommer komma fler tags. Kanske inte alltid föräldratags. Men någon form av tag. Det är ganska roligt. Sen har jag ganska många, eller ganska nya många. Det var konstig mening. Jag har ganska många idéer till vad jag ska spela in för YouTube-klipp. Så jag ska planera lite, försöka få till tiden och inte spela in allt klockan 19.00 på kvällen med en ficklampa som belysning. Så ja, hoppas att ni tyckte om videon. Om ni gillade den så klicka på tummen upp-knappen. Och glöm inte att prenumerera på min kanal för att inte missa nya videon som kommer. Men tills nästa video, ha det fint! Hej då!